Olle Lönnaeus, politisk reporter på Sydsvenskan. Vi har nu via SVTs vallokalsundersökningar fått ett preliminärt valresultat. Vad kan man säga om det så här långt? Vi har två tydliga vinnare i Sverige. Det är Miljöpartiet som gör ett kanonval och enligt den här undersökningen får 17%. Och vi har också Feministiskt initiativ som får runt 7% och skulle få åtminstone ett mandat i Bryssel. Sen har vi en stor förlorare och det är regeringspartiet Moderaterna som gör ett katastrofval, 13% i den här mätningen. Vad kan det bero på resultatet så som det ser ut just nu? Jag tror att Miljöpartiets framgång tror jag till stor del beror på att man har varit konkret. Man förde in bland annat det här djurskyddsdirektivet i valrörelsen på ett ganska sent stadium. Och det är en fråga som handlar dels om att djuren ska få det bättre ute i Europa. Man ska ha samma höga djurskyddsstandard i Europa som i Sverige. Men framförallt också om att man ska stoppa spridningen av antibiotikaresistenta bakterier. Det var en konkret och tydlig valfråga. Moderaternas bakslag är kanske svårare att förklara. De har väl inte haft någon riktigt konkret vinnarfråga som har känts så angelägen för väljarna. Vad får det för politiska konsekvenser om det här resultatet står sig? Miljöpartiet och Feministiskt initiativ hoppas ju såklart att kunna surfa vidare på det här valresultatet över sommaren och också få samma skjuts in i riksdagen. Gudrun Schyman, FIS, grundare och partiledare, hon kandiderar ju till riksdagen. Till Bryssel kommer från FI och Soraya Post. För Moderaterna och Fredrik Reinfeldt är det ju problematiskt. Man kommer nu att gå in i en valrörelse inför riksdagsvalet där de två rödgröna huvudmotståndarna, S och MP, båda har gjort ett bättre val och är större än vad Moderaterna är i det här valet. Och det är naturligtvis ett psykologiskt underläge som Fredrik Reinfeldt och Moderaterna kommer att tvingas slåss med. Kan man säga någonting om valdeltagandet? Valdeltagandet i Sverige gick upp och blev över 50%, 51% närmare bestämt, vilket ju är glädjande. I Europa i stort så ligger det kvar ungefär på 43%. Vilka är tydligaste trenderna jämfört med 2010? Om man tittar ute i Europa så är det ju de högerextrema, främlingsfientliga, EU-kritiska partiernas framgång som är den stora europeiska trenden. I Storbritannien går UKIP, som är till ett av dessa partier, starkt framåt. Front National i Frankrike och Dansk Folkeparti i Danmark gör alla mycket starka val. Tack så mycket.